enda ska svinga sig upp ur allt elände. När vi dricker drinka så ska jag tafsa lite på hennes knän så får vi lokalerna på halva pris. Nej! Vi hade kommit överens om att han skulle ta med sig 300 till bröllopet. Min kusin kommer inte. Han kommer. Men han kan inte vara där jag är. Va? Du ska inte tro att jag någonsin kommer sluta fråga efter henne. En god människa.